Låtar. De här två, de kommer från norra Ångermanland och det är många som vet att det ligger ju också i Västerbotten. Det överlappar lite varann där vid, mellan Öreälven och Lögdeälven ungefär. Den första låten, den heter Brodins visa. Och Brodin var en Fritz Brodin, och det var från Fredrika-trakten. Och den andra kommer från Dorotea. Thank you.
kommer du tillbaka sig. Ja, vi ska, tack så hjärtligt. Vi ska fortsätta med tre vackra visor som jag tycker har mycket gemensamt. Det ena är en tiggarvisa som ska komma ifrån, finnas i Västerbotten. Och det andra är en visa efter Alida Grönlund från Vilhelmina. Granliden faktiskt ska jag säga, inte Vilhelmina tätort. Den sista är en visa som jag haft med mig hela livet och som jag ganska sent fick reda på är en finlandssvensk visa. Awesome.